kunna bedriva moderna. Med regionbiblioteket ska vi få höra. Och vad handlar det här om då? Jo, utvecklingsarbete och stöd i en digital tid. Och här får vi ta del av från Rebecka och Jenny från regionbiblioteket som ska berätta hur jobbar man med när biblioteken är i en digital transformation. Och jag vill bara be er att minna er på att vi har Anders Nilsson, min kollega från Digörny, som är i chatten och fångar upp era frågor. Så skriv in tankar och reflektioner så fångar vi upp det vart efter. Där är han. Så, Rebecka, Jenny, varsågoda. Tack så jättemycket, Marie. Ja, det är ju vi som är Rebecka och Jenny då. Vi jobbar på Regionbibliotek Västerbotten som är en del av Region Västerbotten, och vi ska berätta om en satsning som vi har gjort som delvis har vuxit fram på grund av pandemin, men inte enbart. Ja, precis. Och det är då jag som är Jenny Lindmark Svedgård och jag är biblioteksutvecklare på Regionbibliotek Västerbotten och jobbar alltså mot alla folkbibliotek i länet. De är drygt 40 stycken och 220 anställda har de också. Och jag heter Rebecka och jag jobbar dels på regionbiblioteket, men jag jobbar också inom ett projekt som heter Diggad som bland annat Andreas Skog jobbar i. Precis, och jag ska dra lite kort bara var regionbiblioteket befinner sig med sin verksamhet och med sina uppdrag. Ett regionbibliotek finns alltså i varje län. Tidigare hette många länsbibliotek, men nu heter man alltså regionbibliotek. Och trots att vi har efterledet bibliotek så betyder inte det att vi har något fysiskt rum med media eller att vi tillhandahåller databaser och så vidare. Utan det handlar istället om att vi har ett antal givna uppdrag från staten som bland annat handlar om att främja utveckling, samarbete och kvalitet i länets folkbiblioteksenheter och att jobba med omvärldsbevakning och fortbildning för att verksamhetsutveckla och naturligtvis att stötta personalen i folkbiblioteken med alla jobb egentligen och särskilt utvecklingsjobb. Det här handlar ju i slutändan om att folkbiblioteken fortsatt ska vara den här arenan för demokratin som de alltid har varit även i en transformativ tid och fortsätta vara en kraft för demokrati. Regionbibliotek Västerbotten har också andra uppdrag, till exempel litteratur- och läsfrämjande uppdrag som också på många sätt arbetar med transformation just nu. Och det viktiga är då för oss att arbeta väldigt mycket med delaktigheten, att allt vi gör måste matcha målgruppens behov i folkbiblioteksverksamheterna. Antingen ett som pågår just nu eller kanske ännu hellre något som kommer att komma en bit in i framtiden. Lagom långt in i framtiden. Och givet detta så pågår ju då en hel del projekt. Bland annat är ju då Rebecka inblandad i olika projekt, större eller mindre. Och det som finns i allas agendor just nu, det är då ett pågående kompetenslyft som också är givet regionbiblioteken från just staten, att jobba med ett kompetenslyft i digital kompetens gentemot folkbibliotekspersonal. Det här handlar i slutändan om att det är folkbiblioteken som har ett väldigt tydligt uppdrag kring att också fortbilda allmänheten i deras digitala kompetens. Så att det är ett litet trappsteg kan man säga och en grund för att folkbiblioteken ska ha möjlighet att göra det här. Och till det här kompetenslyftet som alltså heter Digitalt först med användaren i fokus
så har man också arbetat med en lärplattform. Och lärplattformen, den heter faktiskt Digiteket. Och det som är så märkvärdigt med den, det är att den riktar sig enbart mot folkbiblioteksverksamheter. Många som har jobbat med digitalisering och lärande har ju ganska länge arbetat med olika slags plattformar. Men den här är alltså byggd och till för de kunskapsbehov som folkbiblioteken har. Och i grunden så ligger alltså EUs ramverk för digital kompetens som heter DIGCOMP. Med hjälp av Digiteket så har ju vi då kunnat arbeta inom digitalt först på många fler olika sätt än vad vi hade kunnat innan. Till exempel att vi kan använda Digiteket både som en landningsplattform men också ett ställe att starta på. Vi kan väva in flippade delar i vårt uppdrag. Och dessutom kan vi på ett mycket mer initierat sätt prata om självledarskapet tillsammans med våra målgrupper. Och att målgrupperna naturligtvis får en möjlighet att få syn på sitt eget lärande, på sina kunskapslyckor, luckor och kanske kunskapslyckor. Men framförallt alltså att man dokumenterar sitt eget lärande och ser den här progressionen. Mm. Ja, men då kom ju då pandemin, som vi alla vet. Vi har ju fått höra många exempel redan under den här konferensen om hur det här har skyndat på ett redan pågående digitaliseringsarbete. Så vi har i bakgrunden har vi i ryggraden det här då som Jenny pratade om, digitalt först, det här kompetenslyftet, plus då vårt uppdrag att hela tiden främja digital kompetens för folkbiblioteken i vårt län. Och då kände vi att vi behöver ju en metod för att mer kunna mötas, kunna öka den här digitaliseringen, kunna liksom mötas på nya sätt och kunna skapa lärande på det sättet. Inte så att vi inte har gjort det tidigare, men vi ville accelerera lite grann, kan man ju säga. Och det här pandemin förändrade ju såklart allt. Både internt men också gentemot de grupper som vi når, målgrupper. Och i slutändan också allmänheten som är folkbibliotekens egna målgrupp. Ja, och det här är ju då ett citat som används ganska flitigt. Vi tror ju att det var våran riksbibliotekarie Karin Grönvall som sa det först. Du kanske vill ta över lite här. Karin Grönvall är ju som sagt då riksbibliotekarien. Det finns bara en riksbibliotekarie i hela Sverige. Och hon jobbar då på Kungliga biblioteket som är vår uppdragsgivare inom det här området. Men det vi kan tänka på när Karin säger vi ställer inte in, vi ställer om. Det handlar ju ganska mycket om exakt det vi befann oss i tillsammans med folkbiblioteken för 9 månader när det här brakade loss på allvar, även om vi hade kunnat ana att någonting skulle hända. Men att vi tidigare, precis som du Rebecka sa, var begränsade av tid och rum, innehåll, formen, ekonomin, resorna framförallt. Vi jobbar ju i ett väldigt stort län. Hur mycket hinner man när man behöver kanske resa antingen som arrangör eller som deltagare 25 mil enkel väg till ett möte som kanske är på 2 timmar. Det här känner ju många igen, särskilt kanske om man jobbar på regional nivå och arrangerar mycket. Men det här som Rebecka också sa, att pandemin och det pågående digitala kompetenslyftet tillsammans och förstås de resurser som vår verksamhet redan innehade i form av erfarenhet och kompetens i både interna och externa arbetsgrupper, kanaler, verktyg och framförallt den tid som vi då ställde om till att göra det här som vår riksbibliotekarie uppmanade oss till att inte ställa in utan att ställa om. Det gjorde ju att vi ganska snabbt
tolka det att vårt uppdrag är ju fortsatt detsamma oavsett hur vi kan göra det. Och folkbibliotekens uppdrag är fortsatt detsamma. Och vi behöver hjälpa dem att inte ställa in utan att ställa om. Ja, men vad är 55 minuter och vad kan det vara? Man kan säga grundläggande så startar vi en videoplattform, mötesplattform, och för det mesta är det Zoom för att vi ska kunna använda den här gruppgemenskapen och gruppindelningen. Vi har också jobbat i Teams, men här har vi då samlat lite resurser eller vägar in att skapa det här materialet, den här metoden. Så vi har ju till exempel använt oss av Digiteket väldigt mycket, som Jenny nämnde förut. Vi har tagit kurser där, flippat klassrum, som det heter, flipped classroom, alltså att man förbereder deltagarna innan vi pratar om upphovsrätt till exempel. Då vill vi att du går den här kursen och sen kan vi prata om det, och så kan du skicka in dina frågor och så har vi en expert som pratar om de här frågorna. Så allt som är här på skärmen, det är liksom vägar in i den här metoden som vi använder oss av. Sociala medier, vi använder oss av Linuit och Google Drive på olika sätt för att skapa det här samarbetet och öka också kompetensen. Inte bara för oss själva, men såklart för vår målgrupp. Precis, och jag kan väl bara tillägga att 55 minuter är ju väldigt, väldigt kort tid att utföra någonting på. Så det är därför också vi har verkligen försökt att förbereda. Och när du berättar om de här verktygen och resurserna, Rebecka, så handlar det ju väldigt mycket om det vi har tränat med dig, Marie, men också lite grann med Anders kanske. Så handlar det helt enkelt om att vi vill lära tillsammans med dem som vi är satta att hjälpa att lära. Att vi kanske inte alls är de allra bästa på att fiffelura med Padlet, men vi gör det tillsammans. Och på det sättet så tänker vi också att vi föregår lite grann och att vi visar på att man behöver inte kunna allt, utan vi testar det här och så kör vi tillsammans och vi lär oss tillsammans på vägen. Helt enkelt. Ja, och precis också, det här innebär ju en typ av flexibilitet i metoden. Beroende av vilka vi vet kommer, vi känner ju alla nästan, måste man väl säga, folkbibliotekarier i länet. Och vi kanske vet deras, vad de behöver kompetens, då kan vi twitcha grejer, då kan vi liksom använda oss av vissa verktyg för att öka den kompetensen och det temat. Och det är ju också som Jenny och jag påpekar här, att enkelheten är ju alltid den här metoden. Dels hur vi får ut informationen, men också hur vi gör själva tillfället. 55 minuter är kort, men det betyder också att vi har sett personer kunna engagera sig och ge den här tiden faktiskt till oss och till sig själva utan problem. Och det tycker vi ju känns jätteroligt. Och sen kan man ju säga, enkelheten är också att vi har ju det här, vi har samma skelett, vi kör samma rum, samma digitala rum, samma länk varje gång. Man får alltid fylla i ett formulär, ett Google-formulär för att anmäla sig, och sen efter det så får man också en påminnelse, du har anmält dig till det här. Det är alltid samma form. Vi jobbar i en Google-presentation där vi lägger våra info om våra tillfällen, och så kör vi ut dem på sociala medier och på mail till dem som vi inte når via sociala medier. Så det är en enkel metod och vi tycker att den är effektiv. Och precis som Rebecka har varit inne på, så har vi tänkt mycket på vad är det som blir bra och vad är det som blir dåligt, utan att alltså vi problematiserar, men utan att göra en för stor sak av det, utan vi fortsätter att testa. För det handlar ju också om att om någonting går snett, så behöver vi naturligtvis veta varför det går snett. Men vi behöver också tillsammans med dem som vi möter prata igenom varför känns det här då som ett hinder. För det är ju
nu för tiden med 55 minuter så är det väldigt sällan att vi behöver be någon byta ett pass till exempel i informationsdisken eller ställa om ett möte och så vidare. För 55 minuter det klarar man ganska bra i sin arbetsvardag att ta del av. Men också att vi fortsätter ha en ganska tät och nära och innerlig dialog med dem som de här tillfällena är till för. Det behöver ju inte betyda att vi gör jättemånga tillfällen inom ett och samma tema, utan det kan betyda att vi kanske också ser att från vår regionala nivå, att det här kommer att komma. Vi passar på att sätta på en liten modul som handlar om om schrems kanske eller någonting annat. Och det är ju alltså att vi känner att vi behöver ha ett så pass nära tidsspann till det vi tror kommer att behövas i framtiden för att det inte ska kännas irrelevant. Eftersom vi jobbar då på regional nivå så är också våran roll att finnas mellan den kommunala nivån, alltså folkbiblioteken. Folkbiblioteken finns ju då ett huvudbibliotek, ett i varje kommun, och sen finns det oftast i nästan alla kommuner någon enhet till, alltså en filial eller en bokbuss. Inte i alla kommuner dock, men att vara nivån mellan 15 väldigt olika bibliotekskommuner och den nationella nivån är ju också en form att stötta i den digitala transformationen. Det kan handla allt ifrån om att man för talan för en tjänst som kanske inte fungerar så väldigt bra och som nästan är omöjlig att utveckla på kommunal nivå, men att den regionala nivån kan ta problemet med sig, kanske samla andra regionalare, kanske lyfta det direkt med den nationella nivån eller med en leverantör eller vad det än kan handla om. För i slutändan så handlar det om att vi har med oss vår målgrupp, att regionbibblan i Västerbotten fortsatt kan känna att folkbiblioteken sluter upp bakom det vi gör. Och oavsett hur vi förmedlar budskap eller kunskap eller vad vi ska kalla det. Och att vi hjälper dem att hitta de här nya formerna för lärande helt enkelt. Som vi är ute efter med just 55. Mm. minuter. Ja. Jag tänkte att jag skulle visa lite grann hur det kan se ut. Det här är en inbjudan som ligger då i en Google-presentation som skickas ut på sociala medier först och främst. Och det här var då ett tillfälle som vi hade som handlade om, ja, när var det? 5 juni. Som handlade alltså, egentligen så kan man ju, det här kan man ju säga är ett ganska direkt resultat eller ett svar på ett behov som kom tidigt här i pandemin också, där man många bibliotek pratade om det här med webbsändningar och hur gör jag när jag ska läsa en bok på Facebook och livesänder, vad har jag för rättigheter, skyldigheter och så. Så då hade vi med oss faktiskt Svenska författarförbundet ALIS och Myndigheten för press, radio och tv som pratade om de här frågorna. Och vi hade med oss kanske nästan 50 deltagare. Och även i det här tillfället då så fick deltagarna förbereda sig med att gå en kurs på Digiteket. Och jag tror också att de ställde att de fick förbereda sig med frågor. Så det här var verkligen, det här var matigt. Det var det absolut, och det som var speciellt med det här också, det var att vi var ganska snabba på bollen, så att när folkbiblioteken själva tänkte och jäklar, vi behöver ett sändningstillstånd för att livesända våra programverksamhet på internet, så kunde vi snabbt ta tag i den bollen, och därför så var det ganska många från landet som också deltog, så att vi hade kanske hälften från länet och så resten av deltagarna från landet, både på regional och nationell och kommunal nivå. Precis. Det här är ett tillfälle som vi
faktiskt inte har haft än, utan som vi har första tillfället nu i veckan, som handlar om då det här tillgänglighetsdirektivet som är lagstadgat från 23 september tror jag det är, att alla offentliga verksamheter ska ju tillgängliggöra sin text, alltså göra den tillgänglig för sina mottagare helt enkelt. Och film. Text. Och film, och text film. Och film, precis. Allt och material. Och det här tror jag man ofta vet ute i kommunerna, och man kanske inte alltid vet hur man ska bemöta det. Men då har vi helt enkelt med oss Ola Nilsson från Malmö stadsbibliotek som kommer prata om det här. Och även Johan Sundlöf från regionbiblioteket som kommer prata om just det här temat då. Precis, och Ola jobbar ju på biblioteket till och med. Ja, precis. Ja, precis. Och har gjort en kurs om det här. Så det är ju också väldigt, ja, väldigt aktuellt helt enkelt. Och sen ser ni också här, vi har ju en standardtext som vi alltid har med oss inom ramen för det digitala kompetenslyftet. Lalalala, liksom lite grann om bakgrund. De här tiderna försöker vi ha väldigt tydligt. Vi försöker användningslänken tydlig. Själva länken till Zoom. Och just den här grundläggande infon att är du med på just det här tillfället så måste du, så vill vi kunna prata med dig. Vi vill gärna kunna se dig också så att våra deltagare är med på det från början helt enkelt. Och just det här tillfället är också ett fint exempel på att möta i väldigt god tid ett behov hos målgruppen för att man inte ska känna sig osäker och istället backa eller helt strunta i att göra saker. I sådana, alltså för att kunna jobba med tillgänglighetsfrågorna överhuvudtaget så behöver vi ju ha en ganska hög kompetens inom det här ämnet på folkbiblioteken. Precis. Det har kommit in lite frågor så jag funderar på, känner ni ju för att ta emot lite frågor eller vill ni gå vidare i er presentation? Det är 8 minuter kvar va? Vi har inte många slides kvar, men vi kan köra lite frågor. Absolut. Ja, visst. Ja, men jag tänkte att ni har fått lite pepp och ni har fått kunskapslycka och att uppskatta att... Ja, precis. Felsägning. Men Samuel här, Arnfjell, han säger så här, hur mäter ni er måluppfyllelse och vad ser ni som er största framgång? Det här med att mäta sin förflyttning i den digitala transformationen och utvecklingen idag och även framåt blir ju troligtvis allt viktigare. Så en bra fråga, en bra inspel. Ja, men absolut. Och det här är ju då någonting som vi gör tillsammans. 55 minuter är ju bara en del av vår verksamhet. Vi gör väldigt, väldigt många andra saker också. Och det här gör vi tillsammans med hela vår enhet som ju är då regionbiblioteket och ser naturligtvis på delarna men också på helheten. Och sen utvärderar vi på de sätt som våra uppdragsgivare ger oss. Det är ett par olika och det är ganska omfattande kan man väl säga. Jag tror att regionala kollegor känner igen sig i hur vi behöver rapportera. Sen så har vi ju inte, vi kommer att göra en enklare, eller vi kommer göra en utvärdering. Vi har inte kört det här superlänge, vi har inte testat metoden superlänge, men vi tänker att vi ska göra en utvärdering och vi kan ju också ganska lätt se hur många som vi har haft med oss. Just det kvantitativa är ju inte så svårt. Nej, precis. Men sen behöver ju vi också fortsatt jobba med den här nära dialogen med folkbiblioteken. Det är ganska, jag inbillar mig att jobba gentemot folkbibliotek på en regional nivå handlar om väldigt mycket, vad ska man säga, nära kontakter. Vi ser ju vad som händer på folkbiblioteken och vi ser vad som inte händer på folkbiblioteken naturligtvis. Och att vi får jobba med mer kvalitativa utvärderingsmetoder också, helt enkelt. Men vet du vad jag tänker som en, så här, det var slog mig nu en så här framgångsgrej som jag tycker är så här personligen, rent känslomässigt kan kännas väldigt bra. Det är när jag går in i 55 minuter och presenterar konceptet, presenterar vad vi gör jättekort. Och deltagarna är så,
så på att få liksom ta del av den personen som förmedlar kunskap just det här tillfället. Så att min roll blir så oviktig. För ibland i digitala möten, och det spelar ingen roll, är det stort eller ett litet sammanhang, det spelar ingen roll nationellt eller inom kommunen eller regionen eller vad som helst, så kan man ju känna att det finns en viss tvekan inför kanske att man gör sin röst hörd eller att ta initiativ. Men just i de här tillfällena tycker jag mer och mer att det blir att ja, men man kanske har lärt känna konceptet lite grann, så vet man, nu är det tidsbegränsat här. Jag måste sticka in mina frågor till den här personen. Jag måste få prata om det här. Så det tycker jag också känns som en lite av en transformation, att man får så här, okej, den här metoden har vi fått fram här. Nu kan vi kan backa lite grann. Och det tycker jag är, ja, men det är väl jätteroligt. Ja, absolut. Det är det verkligen. Jag tänker så här, Rebecka och Jenny, utifrån lite inspiration från gårdagen och när vi lyssnade på Helsingborg när han sa att vi ska träna och att vi ska avsätta en timme i träning, om jag inte missminner mig helt fel, men just träning. Ja. Och jag tycker att i de här 55 minuterna, så för mig så handlar det om att gå in och träna, vara nyfiken, vara utforska och träna på ett väldigt informellt och bra sätt i många olika inom många olika saker. Precis. Och jag kan ju se att folkbiblioteken då har ju en liten utmaning. Å ena sidan så ska de träna upp egna förmågor utifrån sitt uppdrag att fortbilda medborgarna. Så de ska ju lära sig själva samtidigt som jag ska lära någon annan. Så det har båda sidor av det. Och jag upplever att just den här idén med 55 minuter stödjer den utmaningen, den möjligheten väldigt väl. En avslutande fråga till er. Jag är fan nyfiken och jag tror att fler med mig. Är det som så att ni har satt ihop en liten handledning eller en guide just kring så här, men om jag vill börja med 55 minuter, hur gör jag då? Finns det någon sån här 10 steg till framgång? Det kommer inom kort. 10 steg till kunskapslycka. Ja, den kommer inom kort. Den kan vi sätta ihop. Ja, men jag tycker absolut att ni ska göra det. Och kanske kommer den på Digiteket, tänker jag. Det är lite så vi tänker också. Vi väntar fortfarande på frågan. Eller rättare sagt, vi har några frågor att förverkliga först. Men vi hoppas att vi håller tummarna. Ja, men jättehärligt.